Hej, mitt namn är Andreas Rudman. Jag är vd för GWS Global Warning System och idag ska jag prata om tredje kvartalsrapporten 2018 som nyligen släpptes. En av de mest spännande sakerna som hände i slutet av tredje kvartalet det var att vi fick en ny största ägare i bolaget, Greg Dingsian. Greg är en känd fastighetsentreprenör här från södra Sverige och det är helt fantastiskt att få in honom. Det är nämligen så här. Greg insåg precis vad vi också ser, nämligen denna enorma potential som finns i denna marknad. Att det är en totalt i många sätt oexploaterad marknad att hjälpa personer, framförallt anställda i företag på dessa olika resor eller andra situationer när de är utanför kontorsmiljö och så vidare. Så det är roligt att han gick in och han gick in med då 15 miljoner kronor och tog nästan 30% av bolaget som effekt av det. Så han är nu den största ägaren i GWS och tar en väldigt stort engagemang i bolaget och planerar att helt enkelt ta en styrelseplats i bolaget. Så effekten är att vi ser här nu en oerhört intressant engagemang från honom och vi tror det här kommer driva bolaget framåt till nya höjder med en så pass intressant ägare. En annan sak som jag skulle vilja nämna det är naturligtvis vårt fina samarbete med Chubb. Chubb är världens största börsnoterade försäkringsbolag inom sakförsäkringar. Och vi har ju arbetat med dem i lite mer än ett år. Och det är så här att Chubb har nu utökat vårt samarbete ytterligare och det är på flera olika plan. Bland annat har de utökat huvudavtalet med ytterligare ett år som är i förtid. För att mena, vi har ett treårsavtal med dem och redan efter ett år så förlängde de ytterligare ett år. Så det visar vilken styrka vi har och hur nöjda de är helt enkelt med oss som leverantör. Och den förlängningen innehåller också dessutom garantiintäkter så det är väldigt trevligt för vårt perspektiv att få de här garanterade intäkterna även i framtiden. Och sen ovanpå det så har de då lagt till ett olika projekt vi har gjort med dem. En sak de har gjort med dem som de har hjälpt att betala för är en e-learning-projekt. E-learning innebär att du tar helt enkelt olika kurser på nätet eller i vårt fall också telefonen. Där du helt enkelt får filmer, du får information och därefter får du ta ett antal olika frågor för att se om du har förstått detta. Detta används då exempel när man ska ut och resa för att veta på vilka typer av risker och hot man helt enkelt blir utsatt för och vad man då ska tänka på och agera. Och det är med andra saker som inte har med resan, gör typ cybersäkerhet och så vidare. Och det intressanta också med det här är att detta är inte bara någonting som görs för Chubb utan detta är någonting vi tar fram för alla våra kunder. Så alla kunder får tillgång till den här funktionaliteten. Och vad vi gör som är lite unikt från alla andra, för det finns andra som har det som helt separata system. Det är att vi kopplar in det här i en process, i en säkerhetsprocess. Vilket innebär att till exempel när du bokar en resa så kan du få information direkt till dig som använder att du ska gå den här kursen, den här e-learning-kursen. Och du får inte lov att åka förrän du har godkänt den här. Och detta skapar en helt annan typ av beteende kring den här typen av funktioner och den här typen av hjälpmedel för säkerhet än att ha en helt separat plattform, en helt separat lösning som ingen använder helt enkelt. Så detta är några exempel. En annan sak vi också gör med Chubb nu är att vi har gjort en hel del översättningar för den sydamerikanska marknaden så de kommer rulla ut i den regionen av världen också för sin tjänst. Så det är roligt, vi har till vårt en väldigt nöjd kund med Chubb och vi kommer fortsätta att växa med Chubb där. Ett annat område som vi har arbetat på under en längre tid, även faktiskt från början av bolaget, vi arbetar med olika frivilliga organisationer. Det är så att de oftast är väldigt utsatta områden, exempelvis om de reser internationellt, olika katastrofområden runt om i världen. Och då har vi hjälpt till oss helt enkelt subventionerat vår tjänst till dessa organisationer. Det vi har lyckats göra nu det är faktiskt en sak på hemmaplan. Unison som är en samling av ungefär 130 kvinnojourer för att hjälpa kvinnor som är då utsatta för våld eller olika typer av förtryck. De har vi nu tillsammans med en av våra partners, Scandinavian Risk Solutions,
gjort en gemensam lösning för de som jobbar i de här kvinnojourerna. Så vi använder vår plattform för de personer som jobbar där, och så kan vi använda Scandinavian Risk Solutions olika typer av beredskapstjänster för att få hjälp. Så det är jätteroligt att vi kan göra den här, ta vårt sociala ansvar även här hemma på hemmaplan i Sverige. Mm. När det gäller då kvartalsrapporten för den finansiella delen, så ser vi att vi har haft ytterligare ett kvartal med stabil tillväxt. Om man tittar då hela perioden, de första 9 månaderna, jämfört med 2017, så har vi haft en tillväxt på 34%. Så det är den stabila tillväxten är väldigt tydlig och fortsätter helt enkelt. Och vi har också haft ett förbättrat kassaflöde under denna perioden. Med det kombinationen med Grängs investering då på 15 miljoner har vi fått en ganska stark kassa i bolaget. Vår plan är att använda det här nu för att göra mer insatser på sälj- och marknadsföring. Det innebär att vi kommer göra mer arbete på säljinsatser, marknadsföring speciellt inom Västeuropa mot stora företag. För det är där vi ser den största potentialen för vår tjänst just idag. Och det kommer innebära en väldigt intressant utveckling under 2019 med nya typer av kunder och nya affärer. Så ni får följa oss där och se vad som händer. Tack och hej!